Då så är det snart den 16 augusti. Det är väl kanske den största jaktpremiären om vi bortser från eljakten då. Och jag tänkte jag skulle prata lite grann om rådjurslock. De olika ljuderna som vi kan använda och hur man gör dem med Nordic Row och den nya Nordic Pro Row. Och det är så att jag har tjuvstartat lite grann i år. Jag har varit iväg 10 dagar i Slovakien och Rumänien och lockat bock. För där får man ju, på kontinenten får man ju jaga mitt i brunsten. Det är ju så att jag är svenskar då som får hålla oss till sluttampen på själva brunsten. Så vet jag att många plockar fram de här piporna kvällen innan den 16. Och så river sig i nacken och funderar på hur var det med jag gjorde de här ljuden nu och vilka ljud var det och så vidare. Så det var det jag tänkte jag skulle ta och gå igenom. Så vi börjar med kidet. För det är ju kidet och geten läten vi gör. Så kidet, där är 2 läten vi ska kunna göra. Och det ena är kontaktljudet. Där den alltså kallar på sin get. Som geten har lagt av kidet och är iväg med någon bock eller på något vis. Och då bygger det på att geten kommer för att, ja, kommer till kidet helt enkelt. Och det är det vi ser på den här bilden, en get som, och i släptåget då vill vi att de ska ha en bock då naturligtvis. Ja. Det här fungerar ofta bäst, min erfarenhet är att det fungerar bäst tidigt i brunsten, det vill säga inte så som vi jagar då, men det är värt att prova. Och inte minst är det värt att prova därför att kidets kontaktläte kan locka till sig rävar som har lärt sig att specialisera sig på att ta kid. Och för mig så går räv före bock. Så, och sen kan man göra kidets ångestläte. Och det är helt enkelt ett mer utdraget läte då. Sen har vi då getens läten, det är 3 stycken läte. Det är kontaktljudet, det är hetsljudet och det är ångestlätet. Och kontaktljudet kan man prova, jag brukar inte ha någon framgång med det. Man kan tänka sig att där kommer en bock som undrar, ah, det är en get som jag måste kolla upp. Hetslätet, det är ju när bocken, en bock jäktar en get, alltså jagar henne runt och hon blir lite stressad och det förmodligen då. Och då har hon det lätet. Sen har vi getens ångestläte, och det är ju när bocken tuffar på så mycket så att hon börjar tycka att, ja, det här är obehagligt helt enkelt. Va? Och då är det ju, bygger det ju på att andra bockar ska tycka att det här är, blir svartsjuka och vill komma och kolla upp det här helt enkelt. Hur gör vi då de här piporna? Om vi börjar med Nordic Row så är det 2 stycken lägen där man då kan flytta ett gummiband emellan. Och börjar vi med det läget som är längst in, närmast munnen, så där gör vi då kidets kontaktläte genom att bita i ringen samtidigt som man då blåser. Ju hårdare jag biter desto tunnare blir ljudet. Det här är ett väldigt, väldigt lågt ljud, men ja, djuren hör bra, rävarna hör bra så de kan komma på det. Sedan om jag bara sätter läpparna över och blåser så har vi getens kontaktläte. Tar jag och blåser längre luftstöt. Så har vi getens hetsläte. Och då ska man ju börja att man stöter ut ljudet. Och liksom pushar på det. Då blir det rätt. Vill man då göra getens ångestläte så flyttar man gummibandet ett snäpp utåt. Då sätter man tänderna i det spåret, det innersta spåret och läpparna över gummibandet. Blåser och släpper sen i slutfasen. Man trycker på ljudet och sen så släpper man pipan. Då har vi Nordic Pro Row som är ny pipa för säsongen och där är också
märken eller markeringar var man ska sätta tänderna. Och sätter man innerst, tar man bitar så långt in man kan på spåret och pressar ihop, så får man, och blåser en kort stöd, så får man kidets kontaktläte. Vill man göra kidets ångestläte så bara biter man ihop likadant men blåser längre. Om man flyttar ut tänderna utanför den yttersta markeringen och biter ihop och blåser, så får man getens hetsläte. Som ni ser är fördelen att man kan släppa pipan och blåsa, så man kan alltså ligga kvar, man kan ligga i anläggning med bössan och blåsa samtidigt och ja, vara snabbare till skott helt enkelt. Vill man göra getens ångestläte med ProRow, så blåser man likadant som man gör hetslätet. Lite längre blås, luftstöt, och så släpper man pipan precis som med ProRow. Så använder man de piporna. Nu är det ju så att vi jagar ju i slutet på brunsten i Sverige. Och det gör att bockarna är lite trötta. De har hållit på ett par veckor och jagar sina getter och uppvaktar dem. Så inte alltid, men ofta behöver man trigga igång dem helt enkelt. Och det jag tycker är mest effektivt, det är att köra getens hets blandat med ångestläte. Ungefär så här. Blanda det och köra ganska intensivt. Då brukar man kunna trigga igång bockarna. Men ska man ha ett lockschema, så vill jag absolut börja med kidets kontaktläte. Inte minst för att locka en bock då. Eller ja, inte en bock också, men en get. Men framförallt räv. Och sen när man har klarat av det, så går man vidare på hetslätet och sen avslutar man med en medley mellan hets- och ångestläte, oavsett vilken pipa. Och då kanske ni undrar vilken pipa ni ska välja då av de här två. De gör jobbet båda två naturligtvis. Jag skulle vilja säga, efter att ha använt dem här nu i 10 dagar och lockat med, så ProRow är, för dig som är, känner att det här med ljuden och sånt är lite, ja, det är jobbigt och så vidare, så är den väldigt lätt. Alltså du kan inte göra fel, du biter ihop över munstycket och så blåser du. Och så kommer det ut ett bra ljud. Nordic Row, den kräver lite mer träning. Och att du kan göra mer varierande ljud. Och den stora fördelen med den tycker jag, det är att den är högljudd, den är väldigt högljudd. För den som har hört en jäktad get, så hörs inte det långt. Så det ljudet vi gör med framförallt Nordic Row, det är väldigt, väldigt mycket högre än vad en get låter, eller rådjuren låter överhuvudtaget. Men det fattar inte bockarna av någon anledning, som jag inte begriper. De genomskådar inte det. Så den stora fördelen med Nordic Row är att den når ut väldigt långt. Vi har alltså bockar som vi har sett springa över fälten, alltså 1,5 kilometer för att komma in. Och det är väldigt få andra pipor som når så långt ut. Så att det är den stora fördelen med den. Det kräver lite mer träning än vad Nordic ProRow gör. Sen är den väldigt högljudd som sagt. Vad tycker man då att den här är, om man nu sitter i skogsträngen, man riskerar att få bockarna i knät. Då kan man ta och hålla runt om den, för där sitter ett hål här. Och täcker man igen det med tummen, så får man ett lägre ljud, om man nu tycker att det här låter lite väl mycket. Men som sagt, bockarna genomskådar inte det där riktigt, va? Nu är det ju så att i de här banden vi har till Nordic-piporna, så finns det plats för 3 lockpipor. Så varför inte hänga dit en rävpipa också? Nu kan man ju locka dem med kidets kontaktläte, men som sagt var, det ju speciella rävar som kommer på det. De som har specialiserat sig som sagt var på kiderna.
Utan då kan man ju skilja ut tre stycken pipor här. Och det är som Nordic Agony här som är en klassisk predator, alltså ångestljud från en mindre gnagare. Det låter väldigt naturtroget tycker jag. Eller så tar man ju då en Nordic Crying Bird som är fågelångest. Och det är fördelen med den är att även unga rävar vet vad det handlar om. Grova harskrik och så vidare kan nästan skrämma unga rävar vid den här tiden på året. Men ett fågelångestljud, det vet de vad det är och det kommer de gärna på. Och sen så har vi en muspipa, Nordic Mouse. Som också ungrävarna jagar sork, det vet de vad det är. Den här hörs ju inte långt va. Men är de inom 300 meter och sånt så är det stor chans att de kommer. Okej, okay. Ja, just det skulle jag säga också att var inte rädd för att locka räv när du är ute och jagar bock. För du kan mycket väl skjuta en räv och 10 minuter senare så kommer det in en bock på lock va. Så prova det. Okej, okay. Lycka till med bockjakten.